Äntligen hemma, det var länge sedan jag såg en film. Ja, faktiskt. Äntligen hemma. Du menar ensam hemma? Ja, ensam. Behöver du mat? Men äntligen hemma, va? Nej, äntligen jag hemma var ju med han. En snickare, vad heter han? Jag vet inte. GN. Martin Timmel. Ja, det är det. Martin Timmel. Vem fan bryr sig om han? Ja. Sitt och äter godis. Chef. Nom. Ja. Jag kan se. Nej, men jag kan ta sen, jag kan ta sen. Ja, jag tror vi filmar. Jag tänkte renovera. Ja. Jag har smält lite sten under tiden vi har varit minat så. Mm. Tänkte kunna lägga golvet och vigga och saker. Fixat för källa också. Hur gör man pisten? Jag kan inte förklara hutta så till mig, för jag kan inte förklara helt enkelt. Kan du renovera, gör väggar och ordna sten? Mm, fan ja. Nej. Fuck. Jag tar källaren som blir tom. Källaren skulle jag vilja ha chest room. Palla. Alltså jag ser en sång, men jag får inte vara bestämma. Vad med att bestämma vårt hus? Gay. Nej. Ja. Då. Får modernisera upp vårt lilla hus. Kan jag få din stone? Glöm dig. Då. En, två, tre, fyra, fem, sex bitar. Här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pek, hur gör du det? Nio. Inte för där, jag mår lite mer. Du sa du behöver det. Ja. Ja, då får du om du behöver mer, kanske. Oj. Vad är det? Jag har bett. Väldigt tyst avsnitt. Tycker du? Jag tycker vi bara kocka. Du, det är en kock. Jag kan hälla upp till dig. Ja. Tack älskling. Tack älskling. Ursäkta, min bög kom så. Du är mest bög. Ja, nej. Okej, renoveringen är strax klar. Jag fick använda vår lavabucket för lite extra sten här. Ja. Det är taket från Stormfall. Ursäkta, jag är lite nyss. Ja, vi har fått kockan. Ja, det märks vi har fått kocka. Jag tror det är jul. Så. Fixar du en trappa här? Ja, bara. Ja. Vad har du skrivit här? Vi har mining-gryta. Men vad fan? Åh.